Jag tycker om, jag tycker om dig som du är. Du är min broder och kommer alltid vara det. Och en gång i tiden så tänkte jag ta livet av dig. Men jag ångrade mig, jag visste det var inte bra. Jag förstod att du var bra att ha. Jag älskar dig, Sebbe. Sebbe. När vi glider på våra hojar med vårt crew och alltid stojar, hoppas du har på din GoPro, det har inte jag. Det här blir bra material. Och jag tycker om dig, jag tycker om åka som dig, glida som, glida med väst. Och jag tycker att vi två gör det bäst av alla. Jag tror att vi kan bli något riktigt bra en dag. Sebbe, Sebbe. Och jag tror att det är galet bra. Jag tror att vi gör det galet bra. Jag vet att vi gör det galet bra idag. Nu ska jag skjuta huvudet och vi ska ge mamma brudarna. Och jag vet att du är förbannad på att en dag jag skulle kalla mannar på dig. När Frida, jag och Andreas stod i hamnen funderar jag på att klippa dig. Men jag älskar nog fan att vara vän med dig. Finns ingen som dig, finns ingen som dig. Jag vet att du är precis lika som mig. Finns ingen som dig, finns ingen som dig. Jag tycker om dig. Jävlar vad det där.